För ett år sedan så kontaktade jag kriminalvården och frågade om jag kunde få testa maten i ett svenskt fängelse. Det var av naturliga skäl inte så lätt att ordna för dem, men idag är det äntligen dags. Jag står här ett stenkast från en svensk anstalt. Idag så ska jag få äta mat som en svensk intagen. Glöm inte att prenumerera på den här kanalen och eventuellt följa mig på Instagram om ni är snälla, så hörs vi efter introt som kommer nu. Då står vi här med Micke, ja, som är säkerhetschef. Hej, jag heter Mikael Legrer. Jag är 51 år gammal och är säkerhetsanläggare på anstalten Tygelsjö. Det här är ju en klass 3-anstalt. Ja. Men, så det innebär då att det kan både vara någon som har liksom gjort ett skattebrott och någon som har knivmördat någon och som snart ska få komma ut. Ja, stämmer. Det som slog mig när jag kom hit, jag såg ju framför mig en sån här Shawshank Redemption-fängelse med arga vakter, ståltrådar. Det här ser ju mer ut som liksom ett kollo eller någon sån här fritidsgård. Ja. Ja. Det finns något roligt i tanke på vad som hade hänt om The Shawshank Redemption hade utspelats på Tygelsjöanstalten i Malmö. Ja. Det inte varit en lika dramatisk film. Nej, nej, visst. The not-so-very-talented actor Tim Robbins was sentenced to jail and ended up at the Swedish class 3 prison Tygelsjö. There he built a beautiful relationship with Morgan Freeman and met the guard Micke Dreger, who actually was a pretty nice guy. So yeah, they spent a few years at Tygelsjöanstalten and then they were released. Vad är det kortaste fängelsestraffet som kan delas ut? 14 dagar i Sverige. 14 dagar. Alltså jag skulle lätt kunna tänka mig 14 dagar här. Jag tycker det känns ganska mysigt hittills. Eller får jag se en annan sida av Micke då? Nej, man ska tänka på det att det, helt plötsligt kommer du som vuxen person och du har någon som går och säger till dig vad du ska göra. Här kommer en och säger till mig att jag ska gå och klara med alla kläder och lämna ett urinprov. Det är kanske inte så jävla läckert. Och det finns något så märkligt i det här, bara att vi har bestämt att du bara får vara här. Och du får inte gå ut, tyvärr. Du får sitta där nu. Ja. Det är speciellt ju. Ja, ja, visst. Men hur kommunicerar man med omvärlden? Då har vi ett eget system. Men vadå, så man kan inte kolla Facebook? Nej. YouTube-klipp? Nej. Jaha, det... Nu tappar jag helt suget på att stanna på fyra. Okej, okay, jag visste gärna det brukar vara så. Kan du visa oss in? Ja, det gör vi. I köket? Ja. Ja, så var det dags. Dags att äntligen få beträda ett svenskt fängelse. Vem hade trott att den här lilla pojken med det svårälskade ansiktet en dag skulle få öppna dörrarna till ett fängelsekök? Äntligen skulle jag få leva som en intagen fånge under en dag och jag skulle få göra det med kocken som sannolikt besitter Sveriges härligaste brytning. Hej, jag heter Stuart McDougall. Jag är 41 år gammal och jag är köksansvarig på Tygelsjöanstalt. Hur är det att jobba som köksansvarig i ett fängelse? Ja, det är spännande. Jag har jobbat i köket nästan hela mitt liv i restaurangbranschen över hela världen. Men det är absolut det mest givande jobb jag någonsin haft. Men eftersom jag tänker inte göra någon annan jobb, då jag är livstidsdömd här. Du har bestämt? Du är absolut. Kommer du aldrig lämna? Jag tror inte. Jag tycker det är det bästa jag någonsin gjort. Det har varit en kul plot twist om det visar sig att du egentligen är intagen. Och bara jobbar här som kock egentligen, att du är livstidsdömd. Okej, frukost här på Tygelsjö. Ja, frukost, våra klienter äter i sin egen avdelning och de beställer 3 gånger i veckan en frukostkorg, så om du vill beställa. Men om vi testar och lite bröd, då ringer vi in det bara. Ja, men du beställde ingen bordsmargarin. Bordsmargarin? Ja. Nej, ingen bordsmargarin. Det kanske jag borde ha beställt. Ja, kanske det. Men, ja. Vi får vänta till nästa gång. Ja, det är mitt fel. Den får jag ta på mig. Ja, precis. Ja, frukost. Ja, frukost. Stuart, det är dags att få testa på en klassisk fängelsefrukost. Vad tyckte du om mina val? Ja, det är helt okej. Du är inte jätteimponerad, låter det som. Nej, det är okej. Vad tycker du om filmjölk? Nej, det är inte okej. Nej, jag har aldrig lärt mig att äta filmjölk. Börja med en macka. Det har du ätit förut. En fängelsemacka. Smakar det annorlunda? Godare. Jaså? Mm. Men det smakar liksom frihet på ett konstigt sätt. Jag tror det var faktiskt en av våra klienter som har bakat den bröd. Är det så? Ja. Mm. Det var jättegott bröd, skulle jag säga. Det känns som att du drar ut på att äta upp den där mackan, för du vet att det är filmjölk. Det är lite så faktiskt. Det är jättemycket.
Ja, det räcker. Ja, jag vill ha det på benen till lunch också. Du ser bekymrad. Ja, men det är som om man har mjölk som luktar så, där man brukar kasta den, liksom. Mm. Du är ingen jättebra skådespelare. Mm. Jag tror tittarna kan nog nästan räkna ut vad Stuart ska bjuda på lunch idag. Ja, det blir fish and chips. Mjöl. Vatten. Salt. Jag har gjort den 1000 gånger. Sitter nästan genetiskt i dig, tänker jag, som den britt du ändå är. Du kan hitta min hemliga ingrediens. Det är det här borta. Det är maltvinäger. Det gör smeten med knaprigt. Det är det dummaste jag har hört. Det ska se ut lite som pannkaksmätt. Men det ska vara väldigt salt. Jag fick en gång en kall sup i Grekland. Yes, är det så det ska kännas att få i sig den där smeten? Ja, det ska smaka salt, inte hav. Är det en fånge som har rymt nu? Nej. Ugnen är redo. Ugnen är redo. Tar vi torsken. Tar vi lite torsten. Och så åker torsten ner. Saftigt och det kommer bli mjuk och fortfarande ha alla sin saft. Nu ska vi gå till ett växthus, eller? Absolut. Vi odlar lite tomater och squash. Vår mål detta år är att producera 1 ton tomater. Oj, vad gör du med dem? Tar du hem dem till frugan eller vad? Nej, det är att visa att man kan dryga ut pengar så det räcker. Man behöver inte gå snabbt. Man behöver inte göra någonting olagligt för att få med. Det... Man kan odla tomater istället. Ja, absolut. Mm. Ett fullgott alternativ till kriminalitet. Ja, och det finns mer tomater och mer tomater. Gud, du har någon sorts besatthet för tomater, Stuart. Väldigt näringsrik och man kan använda dem i alla möjliga sorts matlagning. Så det är bra att ha. Ja, så vi har lite tomater till. Där är tomater. Ja. Där är tomater, nej. Ja. Och där är tomater. Ja, absolut. Ofattbart mycket tomater. Ja, det blir fish and chips. Ja, det blir fish and chips. Stuart, du, jag och den största skålen med remouladsås jag sett i mitt liv. Det är extremt poppis här inne. En fördom jag har om dig är att du skulle kunna dricka upp den där skålen utan problem. Kanske inte det hela skålet, det är rätt så mycket mayonnaise. Ja, kanske. En tredjedel. Det är ganska mycket, Stuart. Du tycker att vi sätter igång med en fängelselunch? Ja. Mm. Jättegott. Riktigt gott. Mm. Många av de som tittar nu kommer tänka, varför har de så bra mat i fängelse? I min skola är det mycket sämre mat. Vi gör det bästa vi kan med de förutsättningar vi har. Vi är kockar och kockar är oftast passionerade och sinjöka. Vi gör inte det för att bli rika. Vi gör inte det för att bli kändisar. Mm. Vi gör detta för att vi älskar att laga mat. Om vi ska bara låsa in folk och förvara dem och ge dem inte den hjälp de behöver, de kommer aldrig förbättra sig. Nej. Det är ingen, i mina ögon, det är ingen sätt att ha ett samhälle när man bara ger upp på folk. Jag aldrig ger upp på en människa. Så mycket jag kan, jag försöker hjälpa dem. Absolut. Min mamma sagt det är en engelsk ordvits, kill them with kindness. Och det är sant, men förr eller senare, om du är snäll mot en människa, du bryter igenom. Det känns som att du passar bra som kock i ett fängelse. Jag tror det. Jag älskar att vara här. Det smakar ju som en... Fish and chips på en restaurang. Mm. Vi sitter i en restaurang. Ja, det gjorde vi. Fast mina kunder, de kommer tillbaka varje dag. Vi har nästan 100% kundlojalitet. Du odlar alltså egen sparris här utanför ditt kök? Absolut. Det är gratis när man odlar själv. Det är jättebra. du gillar verkligen när du kan spara pengar, känns det? Absolut, men jag läcker med skattebetalarnas pengar. Det är inte min pengar, det är statens. Och sen man räddar jorden samtidigt. Mm. Jag är en superhjälte. En självgod superhjälte i så fall. Så vi har en härliga gryta här. Beef and bamboo. Vad kallar du det? Kan du säga det en gång till? Beef med bambu. Beef and bambu. Beef and bambu. Ja, bra. Ja, det låter härligt när du säger det. Vad var det du kallade det nu igen? Beef and bambu. Beef and bambu. Beef and bambu. Beef and bambu. Det är dags för, vad heter rätten igen? Beef med bambu. Beef and bambu. Jag försöker säga det som du säger det. Jag fick min svenska medborgarskap för 5-6 veckor sedan. Ja, men nu klarade jag av att äta filmjölken, så för mig är du välkommen. Absolut, tack så jättemycket. Om det var bara så enkelt med Migrationsverket också. Du kommer in där, du tror att du ska ha ett lång intervju eller samtal, de säger att man på sig filmjölk. Absolut. Ska du kugga den test direkt? Ja, oh, nej tack, jag flyttade tillbaka till England. Mummy!
Och det är då en blandning då av det svenska och thailändska köket typ. Det är lite fusion. Det är fusion. Det är fusion, ja. Yeah. Exakt. Beef and bamboo har gjorts av en av de intagna. Absolut. Helt och hållet. Spännande. Ja. Ja. Du är nöjd? Ja, jag är jättenöjd. Men kommer du släppa ut mig härifrån? Ja, vi kan väl se. Intagna kallar det för att mucka. Nu ska jag mucka. Ja. Jag har aldrig testat fängelsemat i mitt liv, men jag har sannoliken aldrig muckat från ett fängelse. Ja. Nu är det egentligen muckningsdags för mig. Vi har sett karaktärer i fängelsefilmer göra det förut. Nu var det äntligen min tur att få ta en väska och ledas ut av fängelsepersonal. Nu skulle jag äntligen få smaka på frihetens sötma. Där gick jag och tänkte på framförallt två saker. Ett, fan vad cool jag är just nu. Och två, svenska med engelsk brytning är kanske det härligaste man kan lyssna på. Snabbt avbrott för Stewarts tre härligaste ord under dagen. Ett, bordsmargarin. Bordsmargarin. Två, koldioxidutsläpp. Koldioxidutsläpp. Tre, livsmedelsanläggningstillstånd. Livsmedelsanläggningstillstånd. Nåväl, sedan fortsatte vi mot bommen som stod mellan mig och friheten. Micke sa några kodord i sin walkie-talkie och bommen började stiga. Sen tänkte jag på vad jag varit med om under dagen och framförallt på Micke och Stewart. Två hårt arbetande personer som lägger själ och hjärta i sitt arbete. Det finns kanske folk som kommer muttras ut i kommentarsfältet, men på många sätt tror jag att de har ett av Sveriges viktigaste yrken. Glöm nu inte att prenumerera på den här kanalen så ser du direkt när det kommer upp nya klipp. På Instagram heter jag Mustiga Mauri.